Hey! Kronprinsessan in the house! Yeah! Hej! Vi är från Radiosporten. Vi är av den rätta sorten. Vi som bevakar parasporten. Vi som aldrig glömmer bort den. Para, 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 hej! Para, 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 jo! 2008 var det OS i Korea. Vinnarna var många, alla minns en trea. Sverige var så himla bra. Så nu får vi vårt Mindy Games ha. Detta händer 2021. Och målet är att vara nummer ett. Och vi vinst för vi får kommentera. Nu ska vi få veta mera. Hej, hej! Vilka har 2018 gjort? Vilka har 2018 gjort? Men var med och det blev stort. Ballinger, Mattan, Roske och Ripa såg till att många medaljer knipa. Lindström och Bäck var inte sämre dom. Tillbaka till Sverige med guld de kom. Och vi var där med fötter som var ömma. Och vilka vi får ni aldrig glömma. Lasse kan bättre rappa han. Hej, vi är från Radiosporten. Vi är av den rätta sporten. Vi som bevakar parasporten. Vi som aldrig glömmer bort den. Para, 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 hej! Para, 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 jo! Den är snart klar, den är snart slut. Fem vers i kod bara. Ja, vi har lite kvar. Tre, två, ett, kör! Nu kommer 2019 och fortsätt och träna så du rycker till. Vi tar om. Tom. Hej, nu kommer 2019 och fortsätt och träna. Kör så du rycker, ta ifrån knäna. Och ändra inga fina traditioner. Fortsätt med utsökta prestationer. Glöm inte någon av de minsta detaljer. Så vinner ni säkert massor med medaljer. Och vi ska vara med, vi ska aldrig klaga. Hälsa gubbarna med runda magar. Är du med? Hej, vi är från Radiosporten. Vi är av den rätta sorten. Vi som bevakar parasporten. Vi som aldrig glömmer bort den. Hej, para, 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 hej. Para, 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 jo. Hej! Som ni hör, Roger Burman. Som ni hör, Lasse, han kan rappa. En hemlis här, det är jag som är hans pappa. Nej. Man kan ju önska.